Shalom, shalom, ቤተሰብ እግዚአብሔር አምላኽ ከመይ ጸኒሕኩም? Shalom Guds församling, Guds frid. ሎም ድማ ንዓኹም ሰላሕ ኣዲን ምስ ሓውናሴ ምስ ፌስካ ትጉመለይ ደሎ መፂና ኣለና ንመዓልቲ ንኽውን ቃል ሒዝና Idag har vi kommit till broder Saladin med broder Sam. ሎም ንካፈሎ ቃል ዘይናቃነቕ ምሕረቱን ሰላሙን ድብል Och dagens ord det är friden och nåden som inte vacklar. ካብቲ ሓደ ኣቅድሚ ኣምላኽ ክንተብዕ ድገብረና ምሕረቱን ሰላሙን ኣብ ህይወትና ከም ዘይናቃነቕ ርግፀኛታት ተኾይና En av de sakerna som gör att vi är väldigt frimodiga i Gud när vi är medvetna om att hans frid och nåd inte vacklar. እግዚአብሔር ንምሕረቱን ንሰላሙን ኣብ ህይወትና ክንርድኦ ይደሊ እዩ Gud vill att vi ska förstå hans frid och glädje i vårt liv. ብፍላይ እዚ ዘለናዮ ኪዳን ሓድሽ ኪዳን ናይ ምሕረት ኪዳን För det här nya förbundets liv, det är nådens förbund. ምሕረት ኣምላኽ እንድተገለጸሉ ኪዳን እዩ Det är ett förbund som där Guds nåd har blivit manifesterad. ስለዚ ኮላ ድሕሪ ኢየሱስ ተወለደሉ ዘሎ ዓመት ቁጥር ኮላ ዓመተ ምሕረት ተባሂሉ ይጽዋዕ Därför att Jesus födelse har startat ett nytt år. ስለዚ እግዚአብሔር ኣምላኽ ምሕረቱን ሰላሙን ብዝተረዳእናዮ መጠን ብእኡ ኣብ ህይወት ኣዚና ተባዓት ክንኮኑ ይጅምር Med det måste vi börja förstå friden och nåden i Gud, så börjar vi bli väldigt frimodiga. ኢሳይያስ 54:10 I Jesaja 54 vers 10. ስለዚ ኣኽራን እኳ እንተዘንበሉ ኮራቢት እውን ነነይ እንተበሉ ምሕረተይሲ ካባኺ ኣይክዝንብልን ኪዳን ሰላመይ ድማ ነነይ ኣይክብልን ይብል እቲ ዝርሕርሐልኪ እግዚአብሔር Så står det så här: även om bergen viker bort och höjderna vacklar, så ska min nåd inte vika från dig, eller mitt fridsförbund vackla, säger Herren din förbarmare. ዋው ይሲ እዚ ኢሳይያስ 54 ድሕሪ ኢሳይያስ 53 እዩ ዘሎ Ser ni det här? Jesaja 54 är efter Jesaja 53. ኢሳይያስ 53 ጎይታና ኢየሱስ ክርስቶስ ኣብ መስቀል ድኸፈሎ ዋጋ ይተነገር I Jesaja 53 beskriver de det Jesus fick betala för oss på korset. ቀፂሉ ግን ውፅኢትና ዘሎ ኣብ ኢሳይያስ 54 እግዚአብሔር ኣምላኽ ኪዳን ሰላሙ ነነይ ከም ዘይብል ምሕረቱ ድማ ካባና ከም ዘይየለን ይገሩና Men i Jesaja 54 berättar de om hans resultat efter att han hade betalat priset för oss. Det är hans fridsförbund att aldrig vackla i oss. በቃ ኣኽራን እንተዘንበሉ ኮራቢት ነነይ እንተበሉ ምሕረተይ ግን ካባኺ ኣይክዝንብልን ኢሉ Det står: även om bergen viker eller höjderna vacklar, så ska inte min frid vackla ifrån dig. ኪዳን ሰላመይ ድማ ነነይ ኣይክብልን ኢሉ Och det står: hans fridsförbund ska inte vackla. እግዚአብሔር ኣምላኽ ምሕረቱ ኣብ ልዕሊና ኣዝዩ ብዙሕ እዩ ናትና ምቅያር እኳ ንናይ እግዚአብሔር ምሕረት ካባና ኣይኣልን Herrens nåd över våra liv är väldigt stort. Även om vi inte har rätt syn om det, förändrar inte Guds nåd. ምክንያቱ ዝመፀ ለውጥ እንተመፀ ምሕረቱ ግን ካብ ልዕሊና ኣይልወጥን እዩ Oavsett vad som än kommer i vårt beslut i våra liv, så förändras inte hans nåd över våra liv. ምናልባሽ ሎሚ እግዚአብሔር ብደይፈትዎ ጎደና ከድኩም ወይ ከድክን ክትኮና ትኽእላ Kanske idag du kan ha gått en väg som inte behagar Gud. ማለት ፍቓድ ኣምላኽ ብደይኮነ መንገዲ ንሂወትኩም ረኺብኩም ክትኮኑ ትኽእሉ En väg som inte är av Gud. ሎሚ ንዓኹም መልእኽቲ ኣለኒ Idag har jag budskap till er. ሕጂ እውን ምሕረቱ ብልዕሊኹም ብዙሕ እዩ Även idag är hans nåd stort över ሕጂ era እውን liv. እግዚአብሔር ምሳኹም ደይናቐነቕ ሰላም እዩ ዘለዎ Även idag så har Gud en fridsförbund med er som inte vacklar. ስለዚ ካብቲ ዘለኹምዎ ንኽትወፁ ምሕረቱን ሰላሙን ተጠቀሙሉ Så för att ni ska kunna komma ut där ni befinner er, ta emot hans nåd och frid. ምሕረቱ ብእምነት ቴንኪዩ ሎርድ ኢልኩም ውሰድዎ Ta emot hans nåd genom tro och säg tack Herre. ምክንያቱ እስኹም ብምቅያርኩም ምሕረት ኣምላኽ ካብ ልዕሊኹም ኣየስብልን እዩ Att ni ändras inte Guds nåd över era liv. ኣብ ዝሃለኹም ጌጋ ሃሉ I vilken en fel ni befinner er, ምሕረቱ ብዙሕ እዩ ልዕሊኹም hans nåd är stort över era liv. እግዚአብሔር ኣምላኽ ደይቅየር ሰላም ኣለዎ ምሳና Gud har en frid som inte förändras över våra liv. ኪዳን ሰላመይ ነነይ ኣይክብልን ኢሉና እዩ Det står: hans fridsförbund kommer inte vackla. ስለዚ ንቕድሚት ቀልጢፍኩም መታን ክስጉሙ ሰላሙን ምሕረቱን ኣሚንኩም ብድድ ኢልኩም ሕጂ ተስጉ För att ni ska gå snabbt framåt, ta emot hans nåd och frid och resa er upp. ካብቲ ሓደ ካብ ዘለናዮ ውድቀታት ዘተስአና ምሕረቱን ሰላሙን እዩ En av dem som reser upp oss där vi har fallit är hans nåd och frid. ሰላሙ ካብ ልዕሊና ስለ ደይተኣለየ ኢና ኣብ ዝኾነ ዓይነት ውድቀት ክንኣቱ ከለና ምሕረቱ ሓፋቢሉ ደውፀና Och det är för att hans frid inte förändras. Det är vilken en dålig plats vi befinner oss. Hans nåd reser upp oss och vi fortsätter framåt. እስኹም ተናኣኒቅኩም ክትኮኑ ትኽእሉ ኢኹም Ni kanske har vacklat, ምሕረቱን ሰላሙን ግን ኣባኹም ኣይተናኣነቐን men hans nåd och frid har inte vacklat över era liv. ንሕና ተቐይርና ክንከውን ንኽእል ኢና Vi kan ha förändrats.
ኪዳን ሰላሙ ግን አባና ይተቀየራል። Men hans fridsförbund har inte vacklat. ሕጁን አምላኽ ምሳና ሰላም አለው። Även idag har Gud sin fridsförbund med oss. ሕጁን እግዚአብሔር ምሕረቱ ካብ ልዕሌና አያስበለን። Även idag har inte hans nåd vikit från oss. አድቫንቴጅ ውሰዱ። Utnyttja det, ta emot det här. ንምብርታዕ ንምትስእ ተጠቀሙት። Använd det här för er förändring och att ni ska resa er upp. ደጊምኩም ኣብቲ ጉዳይ ትንርእስኹም ንኸይትረኽብዋ ምሕረቱን ሰላሙን ተጠቀሙሉ ነቢ። För att ni inte ska finna er själva i det vägen där ni har fallit. Ta emot det här och resa er upp. ደስ ይበልኩም ኪዳን ሰላሙ ሕጁውን ካባኹም ነነያ ይብልን እዩ። Och gläd er för att hans fridsförbund har inte vacklat idag heller. ደስ ይበልኩም ሕጁውን ብብዙሕ እንተተቐየርኩም ምሕረቱ ግን ኣብ ልዕሊኹም ኣይተቐየረን። Och gläd er även om ni har gått på många olika vägar så har inte hans nåd förändrats idag. ንስኹም ብሉፃትን ክቡራትን ኢኹም። Ni är värdefulla och segrare. Guds frid.